Ja, här i labbet är det ytterst seriöst. Tjena och välkomna tillbaka. Idag ska vi göra någonting riktigt jädra kul, tycker jag i alla fall. Det är så här att vi alla tycker ju fantastiskt mycket om att fiska med nedd. Eller ja, alla. Men många gillar att fiska med nedd. Och som ni vet där ute så finns det ju ett... en uppsjö av de här stretchiga rackans materialen. Du har Seaman som heter Lastech. Du har Vestins Nedworm som är något sånt här TPR. Du har de här nya Rapalas Crush City i TPE. Och sen har du de här Chump The Pig. Jag tror att det här är CVC som gör dem, men... Pigster Crawler, 10 cm i Pigflex. Så de här rackarna tänkte jag idag att vi skulle ta och djupdyka lite i. Hur mycket sträcker de sig? Vad kostar de? Vad är det bästa betet? Hur fort sjunker de? Och så vidare. Allt det tänkte jag att vi skulle ta och glida igenom idag. Så jag skickar faktiskt iväg er till labbet. Hör och häpna. Det har vi här på den här lilla kanalen. Så... Vi syns efter att vi har varit i labbet Kingling så länge. Välkomna! Som ni ser så har vi ett högteknologiskt labb här. Med bara de absolut modernaste verktygen för att ta reda på det som studion vill ha hjälp med i denna högteknologiska undersökning av... beten. Vi har fått i uppdrag att testa klantarsel. Vi har fått i uppdrag att testa beten från olika tillverkare. Vi ska försöka att vara så seriösa vi bara kan och inte röja namnet på de olika tillverkarna alldeles för mycket. Så därför har jag gjort upp det här otroligt högteknologiska diagrammet med bara såna här bokstäver på, så att ni inte ska veta vilket utav dem som vi ska inte röja förrän det fullständiga resultatet kommer från studion. Vi ska som sagt testa de här olika produkterna i de tuffaste typen av uppställning som ni kan tänka er, för att ni ska få reda på vilken typ som gör vad och som funkar bäst till vilket typ av ändamål. Ja, som sagt, vi sätter igång med testen så fort vi bara kan här. Som ni ser här framför mig så har vi, ska vi testa hur långt de olika sträckbara produkterna kan sträcka sig som längst. Vi har här den absolut senaste modellen av mätbräda som vi har fått tag på här från en hemlig leverantör. Men vi börjar helt enkelt med att testa den här produkten först för att se hur långt den sträcker sig. Då gör vi så här att vi helt enkelt kopplar ena ändan med en jätteavancerad mekanism här. Och så kommer vi att dra den så långt den bara kan. Då börjar vi. Den här produkten dras ut till 60 centimeter. Då tar vi nästa produkt. Nu är den här produkten lite längre än vad den förra var. Vi testar nästa produkt.
Aj, aj, aj. Jag tror inte att den gick sönder. Ska vi se, den här dras ut till 75. Sista produkten i dragtestet. ...85. ...85 centimeter. Nästa test går ut på att vi ska rigga en av de här, eller alla, och så släppa dem i en tank för att se vilken som sjunker fortast och som helt enkelt flyter bäst. Ja, då lämnar vi över till studion för resultatet. Ja. Och vad ska man säga om den där P-praktikant? Fantastisk människa kan jag tycka. Och jag har ju fått anteckningarna ifrån P-praktikant i labbet. Och sjunktestet är gjort med en sån här egengjord nedskalle. Den här väger 4 gram. Så där har ni lite hur fort de sjunker. Och, men framförallt det som jag tyckte var lite intressant är att se att alla verkligen flyter. För det säger de att de ska göra. Men som sagt, här har vi resultatet hur mycket alla flöt helt enkelt. Och hur mycket de sträckte sig. Hur mycket stretchade de då? I en skala av centimeter. Och det är rätt intressant om man läser faktiskt. Vi kan väl börja med den här. Crush City från Rappala. Själva betet är 7,5 cm långt. Och det sträckte sig 60 cm totalt. Ja, nu tänker ni 60 cm, hur mycket det är? Ja, men det är rätt mycket faktiskt för den här lilla rackan. För tar vi då till exempel Pigster, The Pig, Pigflex, den här. Pigster Crawler. Så sträckte den sig 70 cm. Och då är, hör och häpna, detta betet faktiskt 10 cm långt. Så att det är ju rätt mycket ändå. Men om man då tänker att det här är 7,5. Det är alltså 2,5 cm kortare. Och sträcker sig 10 cm kortare bara än vad den här rackan gjorde. Som är 10 cm. Westins 11 cm. Den sträckte sig 75 cm. Då är den 11 cm. Men den som sträckte sig absolut längst, och den här är 10,5 cm, den sträckte sig 85 cm. Så den här är helt klart den som sträckte sig längst. Ni som är lite hetare på matte än vad jag är, får gärna försöka räkna ut hur mycket den här rackaren sträckte sig mot de andra, om man säger. För det lyckas inte jag lösa. Jag är inte så smart, tänkte jag säga. Så att jag löser det. Men ska vi gå igenom en liten summering av alla de här rackarna. Rappalas Crush City. Den här Ned BLT, som den så fint heter. Kommer som ni ser i ett trepack. Ni får tre maskar, de är 7,5 cm långa. De sträcker som sagt 60 cm. Vad kostar de här rackarna för tre stycken godbitar? När jag köpte dem så kostar de här 69 kronor för tre stycken. 69 kronor för tre stycken. The Pig, Pigster Crawler 10 cm. Sträckte sig som sagt 70 cm. Här i paketet får du fyra stycken för priset av 69 kronor. Så 70 kronor, 69, 70 kronor för de här rackarna. Fyra stycken du får alltså en mer. Helt plötsligt är den lite mer än vad den är. Vad det är nu säger egentligen. Kanske inte säger så jävla mycket faktiskt. Men vad får du ge för den här bad boyen då från Westin? Deras Ned Worm. Jag försökte. De här finns som sagt inte längre i dagsläget.
Det är inte där jag hittade dem i alla fall. Men jag försökte dessutom köpa alla i ungefär samma. De här är ju någon sån här copper chartreuse, svart chartreuse och copper truce heter de här. Och de här heter också copper truce. Men, och den här var som sagt i någon form av junebug-aktig grej. Skitsamma. Men för Vestins 11 cm Ned Worm får du ge 89 kronor och då får du 5 stycken. Den här sträckte sig 75 cm. Om man tänker på längden på 11 cm så är det bara med det kortaste utav dem. Och den är dyrast. Men Big TRD från Seaman. Du får 6 stycken i paketet. De är 10,5 cm långa. De sträckte sig 85 cm. Jag måste nog ändå säga att de här är banne med vinnaren utav testet. Delvis att de sträckte sig längst. Men att du får mest av dem och de är vår billigast. Men vi kan ju inte gå härifrån utan att göra ett litet lätt lukttest. Vad luktar de här? Jag luktar typ ingenting. Skulle jag säga. Simon luktar väldigt, väldigt lite. Var luktar Vestins den här veckan då? Luktar inte heller jättemycket. Luktar lite mer någon sån här gummiblandning. Gummiaktigt faktiskt. Luktar inte äckligt på något sätt. Den här rackan då? Ja, den luktar ju inte mumma. Den luktar lite mer än vad de andra gjorde. Det kan man ju lugnt säga. Den luktar inte jättegott faktiskt. Och sist men inte minst, eller ja, sist men minst, är Ned BLT. Den luktar ja, lite petroleumaktigt. De två som luktar mest i det här testet är de här två. Vad det har för betydelse, det vet jag inte. Men om vi ska koka ner någonting idag, vilken utav dessa kan jag rekommendera dig att köpa? Tycke och smak givetvis, men jag hade nog gått på de här. Vill du ha ett stickbait eller ett nedbait? Den här kan du dessutom rigga som en tiny child om du vill. Utan några som helst problem. Det var lite tanken med när jag köpte dem. Alltså den här lite längre stuket för att kunna faktiskt ha dem som ett tiny child rigg också. Men den här för mig är helt klart vinnaren. Seaman's klassiska Big TRD. Mest för pengarna, sträcktes mest. Ja. Så den skulle jag nog säga att det är nog den jag hade gått på. Helt klart. Om man inte gillar de andra. Tyckte du att detta var ett intressant klipp? Någonting som du skulle vilja se mer av? Kommentera gärna. Följ kanalen tycker jag definitivt att du ska göra. Jag har fått otroligt mycket stöd det sista. Kommit upp över 700 prenumeranter vilket är fantastiskt roligt. Vi hoppas på många, många fler. Ja, helt enkelt. Ta hand om er där ute. Ut och fiska. Nu är säsongen igång. Ja. Och har du inte reggat dig till borreabstinensen så tycker jag att du ska göra det. Även gäddabstinensen om det är det som float your boat, så att säga. Finns på skitfiskeappen. Mer info finns i min och Mickes podcast Fiskeabstinens. Vi hörs och syns här och kanske lyssnas där om inte annat. Ta hand om er. Ha det gött. Peace out från mig i studion. Tja.